Cyrus Borg talade om för mig att Asphera Stav är ombord en säkrad konvoj som fraktar farliga föremål till en säkrare plats. Han var vänlig nog att ge oss konvojens schema och rutt genom staden. Den lämnar Ninjago centrum om cirka 8 timmar. Min analys indikerar att vår bästa chans är att överfalla konvojen vid denna plats. Där är den som mest sårbar. 4 pansarvagnar som färdas med full poliseskort. Jag kan inte se hur det är möjligt. Med våra nuvarande fordon, du har rätt. Det är omöjligt. Det krävs omfattande modifikationer som kommer ta 600 timmar att genomföra. 653 timmars arbete för att vara exakt. Jag kommer ha fordonen redo snart. Om ni ursäktar. Jag är ingen vidare på matte, men det där låter som fler timmar än vi har. När saker inte hänger ihop så ignorerar jag dem bara. De här är ju vrålhäftiga! Varför flyttar de alla föremålen förresten? Kanske för att vi frågade borgmästaren om Asphera Stav. Oho, såklart. Wow, jag älskar den här! Det är så här det ska se ut! Hur lyckades du bygga dem så fort, Pixel? En mindroid avslöjar aldrig sina hemligheter. Jag finner detta högst ologiskt. Vi får göra en grundlig nedladdning vid lämplig tidpunkt. För att undvika identifikation har varje fordon täckts med en avancerad neutraliserande färg som... Jag gillar svart! Instruktionsboken finner ni i varje... Jag har inte tid med Pix. Vi får lära oss på vägen. Kom igen, killar! Okej, då kör vi. Vi tar oss in och ut fort. Och kom ihåg, använd inga riktiga namn. Och inga krafter. Inget som kan avslöja oss. Vi fattar, okej, vi fattar. Wow, de verkar ha tänkt på allt, eller hur?